tänkte på trollet och skorpan där. Mm-hmm. Där har du bara vaccinationsintyg. Jag har vaccinerat trollet igår. Ja. Trollet har fått. Ja. De andra kan jag också vaccinera. Ja, nej, för jag tänkte för skorpan är ju där nu. Med hon har också fått. Ja. Men då får jag journaler på dem. Jag har inga, exakt. Journalerna måste skriva. Ja, ja, men precis. Det finns vaccinationsintyg. Mm. Ja, men precis. Mm. Yeah.